Jaha, Lennart. Det här var ju något riktigt stort. Ja, det är jättespännande. Vi ska hålla på med elinnebandy som var nummer två aktivitet när det gäller paraverksamhet. Det är jättekul. Men man borde, alla borde prova de här stolarna för man, det är riktigt kul att köra. Ja, jag märkte det nu. Jag filmade dig när du körde. Du verkar ha tjuvtränat lite grann. 2 minuter innan detta, det är allt. Ja, så. Men det här låter spännande. Ja, vi blir de första innebandyklubben i Sverige som kommer att bedriva elinnebandy. Innan det var gjort i olika parasammanhang. Så är ännu en gång i Åstå i framkant. Det låter väldigt trevligt. Vad tror du om att då är det många som har varit intresserade av det här? Ja, det är bara att titta. Du kommer kan se sen, vi kommer säkert vara 5-6 idag som spelar och det är jättehäftigt. Och sen får alla prova på. Oj. Och vi kommer köra en gång i veckan, kommer vi ha det varje fredag 5. Låter jättetrevligt. Ja. Du, jag får önska dig lycka till här då med den här verksamheten. Tack så mycket och ha det nu gott, Beben. Och jag ser dig snart i denna, hoppas jag. Ja, så. Ja. Det här var ju spännande att Åstorp skulle få en sån här verksamhet. Jo, men absolut. Det tycker jag. Hur kommer det sig att du hamnade här? Ja, vi har börjat i Malmö och spela och vi var sugna på nya utmaningar. Så vi tog kontakt med Lennart och nu är vi här. Och det gick så snabbt? Ja, vi tog kontakt med Lennart i juni. Oj! Så 4 månader har det tagit. Det var väldigt snabbt det. Det var väldigt snabbt. Ja. Det är jag väldigt glad över. Och du har hållit på med det här i många år? Jag har spelat elinnebandy i 11 år. Ja. Hur fort går de här? Dessa stolarna går i 14 km i timmen. Oj, det låter mycket egentligen. Det är väldigt mycket. Ja, med tanke på en liten yta. Jo, men precis. Hur går det när ni krockar och så här? Så man får ju egentligen inte krocka, men det händer ju. Och det är ju inte jätteskönt. Det blir inte så jätteskönt, nej. Men det händer inte jätteofta, som tur är. Nej. Du, det här kommer bli spännande. Det här kommer fortsätta nu. Spännande. Jag hörde Lena sa att ni skulle vara här varje fredag 5. Ja. Fredag 5 till 6:30. Ja. Ja. Då får jag önska er lycka till här. Ja, tack. Det går fort. Lina. Det går fort. Lina.